Tjena, för 10 minuter sedan så satte jag igång kameran och så drog ölkylen igång. Så jag sitter och väntar på att den jäveln ska tystna. Fan, nu kan det vara så varenda gång. Skitsamma, vad ska vi testa idag? Vi ska testa någonting från 137 Täljebrygghus. Vi har gjort många gånger, brukar vara bra grejer. Och nu har vi en pomegranate IPA. Det ska bli jävligt spännande faktiskt. Så vi tar väl och tippar upp en gång. Den ligger på 7,4%. Den kostar 35,10. Jag gillar ju granatäpple. Borde passa mig rätt så bra faktiskt. Jag tror att jag har testat en liknande eller en variant på en mässa en gång. Men jag har den inte incheckat, så vi prövar. Nu hoppas vi att det blir lite rött här. Nej, det var dåligt med rött. Och om det inte är så rött, då tror jag ju pomegranaten inte riktigt kommer jättefram. Det vill säga granatäpple. Jag ska ta en bild i alla fall. Den ser dessutom rätt så mörk och tråkig ut rent visuellt, om jag ska vara ärlig. Men ja. Det behöver inte vara så. Så, två bilder knäppta. Står något spännande? Batch 5. Bäst för 2020-3011. Okej. Ingredienser, vatten, korn, malt, humle, granatäpple, jäst, 7433 och 7433. Ja, inte så mycket intressant att dofta vi. Den luktar faktiskt rätt så tråkigt. Den luktar tråkigt, den luktar typ diskmedel, vad fan. Det gör den faktiskt. Så tråkig är inte färgen att den ska vara dålig. Men, ja. Ja, vi smakar väl då helt enkelt. Tjena! Det fanns granatäpple i munkänslan. Verkligen, absolut, det gjorde det. Och om doften nu var diskmedel så var det inte riktigt där det smakade alls. Utan det var någon konstig doft bara. Inga konstigheter. Det smakade lite granatäpple. Basic. Inget att skriva hem till morsan om. Men... humlaromatisk smak med inslag av tropisk frukt, honung, blodapelsin och granatäpplen. Det låter ju förvisso rätt så överdrivet, men... alltså, sorry. Doften är diskmedel, typ yes. Jag är ledsen, men... men det smakar inte så, det gör det inte. Men doften är fan så. Där. Och när du har den i munnen, då känner du den här granatäppletonen. Sen faller det rätt så platt. Men visst, du känner granatäpplet, men sen blir det platt. Den är tyvärr lite tråkig. Antappsnittet ligger på 3,16, rate med 3,77. Det var bara 3 ratings, så jag har inte behövt säga. Tycker jag om den här då? Tyvärr, doften är lite för tråkig. Du känner lite granatäpple. Men sen faller det sig rätt så platt. Utan du har en liten skön munkänsla en stund. Men det är inte mycket mer än så. Tveksamt om vi kommer upp till en plain 3 här. Vi testar och bestämmer oss. Och definitivt inte för... ja, om det är 7,4% i den här. Det här känns ju förvisso inte. Det kunde ha varit... det kunde lika gärna vara en 4,5 här. Det är så tunn och den kroppen känns inte som att det hade varit 7,5. Verkligen inte. Du har lite granatäpple. Ja, det får vi ge dem. Levererar ölen? Nej. 2. Det är tyvärr inte roligare. Jag hade gärna önskat det, för jag gillar granatäpple och Täljebrygghus också. Men det blir inte roligare idag. 2 kör vi på den här. Tjena, hej!